inte räddat någon. Nu är bomben liggande sen. Titta, har du tagit det där, Ville? Här är en upp mitt. Han går nog ner. En upp vänster och en höger. Ja. Han är upp höger, tror Det är två inne på B. jag. Men han är på bakplattan, tryckt vänster. Han går in. Ja. Om jag säger till dig att han går in så går han. Han är platta ett där. Kör fort. Fast det vet ju han killen nu. Åh, han gick mitt nu. Han är mycket! Åh! High five!